allt liv vill växa och bli till. Så tillväxt är livets signatur. Och då kan man ju undra, varför har tillväxt blivit så omstritt, så ekonomiserat? Varför väcker det så mycket debatt när det är det mest naturliga? I alla fall är det min upplevelse att det gör det. För ja, sommaren för 2 år sedan så skrev jag en debattartikel i Sydsvenskan som hade rubriken "Sverige har ett debattklimat om religion som inte gagnar tillväxt." Och jag hade valt den där rubriken väldigt medvetet för att vilja locka vissa lyssnare. Och naturligtvis så väckte det debatt och kritiken kom. Dels var det ju sådan som sa att religion ska bara vara tyst och inte säga någonting överhuvudtaget. Ska vi inte tala om, det är bara privat och det är mot vetenskap. Men sen var det också en kritik som var mera, faktiskt kom från säg den kristna vänstern. Som sa, vänta lite, du ska väl inte ta ordet tillväxt i din mun. För det är lika med kapitalism. Och i kristendomen finns det alltid en viss kapitalismkritik. Det måste göra det. Och jag fann mig tvingad att svara, ja, visst kan det vara så. Men jag vägrar att ge ekonomin ensamrätt till ordet tillväxt. Vi måste återerövra hela bredden av ordet. Sen i våras så skrev jag och mina kollegor ett biskopsbrev om klimatet. Finns förresten på nätet både på svenska och in English. Och i det här biskopsbrevet om klimatet kommer vi naturligtvis, vi gör ganska mycket i det, men vi kommer inte heller omkring att säga någonting om tillväxt och diskutera vårt beroende av tillväxt. Och säga, ja men det är ju inte tillväxt i sig som är klimatets problem, utan naturligtvis är det så att det är tillväxtens innehåll som är viktigt. Och naturligtvis ställer vi det, vi kan ju inte göra annat än så, att ställa det i ett globalt rättviseperspektiv. Och även det väckte, eller väcker debatt och även kritik. Kanske en och annan av er läste ledaren i söndagens Svenskan som var en frontal attack mot denna lilla skrift och fick fram att det bara var politik istället för teologi, vilket inte är sant. Men då kom kritiken plötsligt mera från högern, den kristna högern, som säger att så fort man talar om tillväxt överhuvudtaget så är man en arrogant vänsterländsk vänster som raljerar över de fattiga människor som faktiskt behöver tillväxt för att få en dräglig tillvaro. Tillväxtbegreppet polariserar uppenbarligen i vår tid. Men så var jag för några månader sedan på en näringslivsgala. Och där hade jag bara en väldigt kort tid på mig. Så jag klämde ju mig och sa, varje ansvarig företagsledare i vår tid vet att tillväxt inte bara stavas pengar. Utan stavas hållbarhet. Ekonomisk, ekologisk, socialt och andligt. Och då blev det applåd. Och då tror jag att det finns faktiskt gott hopp om att se att vi är bortom den där polariseringen kring tillväxtbegreppet utan kan återerövra det i sin helhet. Tillväxt behöver vi och tillväxt är ju både yttre och inre. Om ni nu under semestertiden har råkat gå in i en kyrka, då har ni kanske sett att tyget som hänger från predikstolen, de ser lite annorlunda ut än så här, och från altaret, det är grönt. Ungefär lika grönt som det var bakgrunden här innan på skärmen. Och den gröna färgen är faktiskt tillväxtens färg. Det är ganska mycket djup psykologi i de liturgiska färgerna i kyrkan.
Den längsta perioden på året är det den gröna färgen som påminner människan om tillväxtens nödvändighet. Det är pedagogik och det är lärande i detta. Och det är mycket övning. Ett stråk som går igenom den kristna traditionen, och inte kanske bara den kristna, det är det här tanken ora et labora, be och arbete. Be och arbeta. Kan översätta det också fundera, reflektera och arbeta. Reflektera och skapa. Vad är då tillväxtens mål? Vad är mål för hela den där övningen? Jo, man kan ju dels ta det som att man säger det är det som Bibeln kallar andens nya frukter. Och vad är det de? Jo, det är 3x3. Kärlek, glädje och frid. Tålamod, vänlighet, godhet. Trofasthet, ödmjukhet och självbehärskning. Bara det är ganska mycket stoff för att både be och arbeta. Men vad är målet? Är det perfektionism? Det ligger ju i oss människor att vi har en strävan efter att det ska bli perfekt. Allt det här som går under namnet transhumanism, som vill utöka mänsklig livslängd till, vi vet inte hur långt. Allt det här att använda teknologi för att förbättra detta att vara människa. Kan man ju tycka att det är ett sätt att vilja bli perfekt. Att vilja lura döden så länge som möjligt. Att undvika döden. Samtidigt som det tillhör vår mänskliga växt också att faktiskt förhålla oss till den dödslängtan vi har. Tänk på det. Å ena sidan så säger man att det att vi vet att vi alla är dödliga, det får oss att växa med besked. Det får oss att göra, att skapa alla denna kultur. Samtidigt att veta att vi inte skulle dö är också någonting som har plågat mänskligheten. Det finns motivet av Ahasverus, den vandrande juden som inte kan dö. Och det är något väldigt, väldigt förskräckligt. Så jag tror vi måste se tillväxt just i dragkampen mellan å ena sidan strävan efter perfektion och å andra sidan att förhålla sig just till svagheten, sårbarheten, dödligheten. Och det tror jag är där vår kreativitet ligger. Och också grogrunden till teknologisk utveckling och också ekonomisk utveckling. Det är när våra idéer om det perfekta och den upplevda sårbarheten, så att säga, rub shoulders med varandra. Det är då kreativiteten uppstår. Och det tror jag då som kristen är det för mig väldigt starkt förkroppsliga i det som sker i dopets rid. Kanske blir inspirerad, det här det ser ni inte, men det här är en jätteskål. Det är nästan som en dopskål här. Att när en människa döps så är det en rit som säger här döps vi in i samhörighet med Jesus som har dött och blivit levande. Det är både död och liv i förening. Och med orden som en av 1900-talets stora poeter i vår svenska psalmskatt. Anders Frostenson, han har skrivit en psalm som går så här. Våga vara den du i Kristus är, alltså livet i dopet för en kristen då. Den i hans tanke, den i hans kärlek, den i hans eviga ljus du är. Och så, vad betyder det då? Jo, sista versen så säger han. Redan är du den du en dag ska bli. Dömt och benådat, död och uppstånden, älskat och ett med honom som gjort dig fri. Här finns alltså det medvetna bejakandet av både strävan efter fullkomligheten och bejakandet av sårbarheten.
Och tanken är där vi kan se det och hitta någon sorts frid i det. Där frigör vi de här krafterna att växa och mogna som människor så att vi kan odla en anständighetens kultur, om man säger så. Så man kan väl säga att tillväxtens mål är inte att bli perfekt, att bli som Gud. Utan tillväxtens mål är faktiskt att bli människa helt och fullt. Att bli människa helt och fullt. Och vad innebär det? Jo, det finns ju en berättelse i början på den bibliska traditionen som kallas gärna syndafallsberättelsen. Och för mig har den mer och mer blivit en berättelse faktiskt där detta sker. Att övergivandet av drömmen att vara som Gud, men uppdraget och löftet att bli just människa. Och det blir man bara till priset av man inte bara har kunskap om livet, utan även avgrundskunskap. Att man har vågat blicka in i de avgrunder som öppnar sig när vi konfronteras med de valmöjligheter som vi har i livet. Och våga se det utifrån den grundtryggheten man har funnit när man har vuxit en del. Så att bli människa fullt ut. Och det är inte att optimera och maximera. Det är inte optimera förmågan. Det är inte att maximera information. Utan det är faktiskt fullt ut leva i kommunikation. I relation. Till sist så är vi människor, tror jag, i som tillväxtvarelser, relationsvarelser. Det är i duet som vi utvecklas. Och då är det inte bara duet som sitter framför mig. Då är det också duet som är det inom mig. Det är resten av skapelsen och det är inte minst också Gud. Tack så mycket.